Oskar har köpt ett hus där tomten är indelad i tre olika stora delar. Den första delen är dubbelt så stor som den andra och den andra är dubbelt så stor som den tredje Så nära som på 20 kvadratmeter. Totalt är tomten 1200 kvadratmeter stor. Hur stora är de tre delarna som tomten består av? Så då säger jag så här då, antag att Delarna. Storlek. Är. Sådär. Och så sen så ska vi försöka bena upp det här. Jag läser om det här. Den första delen är dubbelt så stor som den andra. Och den andra delen är dubbelt så stor som den tredje så nära som på 20 kvadratmeter. Så om vi säger så här att den minsta delen är då x då måste den som är näst störst... Den är ju dubbelt så stor som den här så nära som på 20 kvadratmeter. och Det betyder att den är 2x-20. minus 20 och den tredje då, som är då den största biten, den är dubbelt så stor som den här. Så då är den alltså 2 parentes 2 x minus 20 kvadratmeter. Så där. Så tillsammans så har jag x plus 2x minus 20 plus 2 parentes. 2x minus 20. Lika med 1200. Jag tar och multiplicerar in och tar bort parentesen. Så här har x plus 2x. Det blir 3x minus 20. Plus 4x minus 40. Lika med 1200. Så 3x plus 4x. Det blir 7x. Minus -460 där är lika med 1200. Jag adderar 60 på båda sidor så får jag att 7x är lika med 1260. Och så sen så delar jag båda sidorna med 7 så får jag att x är lika med 1260 och dividerat med 7. 1260 och dividerat med 7. Och då får jag det till 180 kvadratmeter. Så svar här då. D3 delarna. Delarnas storlek. Är. Vi börjar med det minsta. 180 kvadratmeter. Och så sen den andra den var ju då två gånger 180 minus 20 så den var 340 kvadratmeter. Och den sista då var dubbelt så stor då gånger två så den var 680 Kvadratmeter. Sådär. Och så ser jag om det här stämmer. 180 plus 340 plus 680. Så får jag det till 1200. Så sannolikheten finns ju att det här är rätt.